You can use it all day. Det kan vara lite farligt, så han backar när han ska äta. Jag ser det. Ja, det var en payback. Jag puttade på den. Inte bara att den luktar mat, det var roligt. Det var roligt, det var inte man tittar på. Jag vill inte ta vett. Vad ska jag göra nu? Maten slut. Den ligger inte här. Ja. Mat missar han inte. Mat kan han. Det är mat, det är grejen. Vad fan? Jag ska köpa min golv när jag ska flytta. You don't want to go, do you? Not even big, but... Put it on, let me know. Next time I'm going to set it on the clock. Hey, Martin, you heard me, you heard me. Oi, kush, kush. Du tar från golvet igen och sen. Det är jävla rena. Vi ska bara hälla lite klorin i munnen på det. Fy fan vad hemskt.